Idag ska jag testa de tre bästa kycklingburgarna i hela Stockholm. Ja, under de senaste åren har hamburgare varit en av de mest trendigaste maten här i Sverige. Framförallt smashburgers. Med kedjor och restauranger som öppnar över hela Sverige. Och folk på sociala medier som både lagar sina egna smashburgers men som även åker och testar de som ska vara de bästa. Och jag älskar en hamburgare, vare sig är en Donken Cheese eller en smashburgare från BAP. Men något jag även älskar väldigt mycket är en god kycklingburgare. Minst lika mycket som en vanlig hamburgare, kanske mer. Vi får se efter idag. Ja, ni kanske har sett mig testa olika kycklingburgare på mina sociala medier innan. Både här i Sverige men även i USA. Men jag har alltid testat dem från de vanligaste snabbmatskedjorna. Så jag sökte upp de tre restaurangerna med bäst omdömen på sina kycklingburgare i Stockholm. Och i den här videon ska vi åka och testa dem och se vad de går för. Och jag vill även passa på att tacka för er support hittills här på YouTube. Den har varit fantastisk. Men jag kan se att majoriteten av er som kollar inte prenumererar. Så glöm inte att klicka på prenumerera-knappen. Nu kör vi. Okej, jag står utanför Sandhäxan som ligger här vid Sankt Eriksplan i Stockholm. Sandhäxan har 4,1 av 5 betyg på Google-omdömen. För ni är några som har kommenterat att TripAdvisor inte är en bra källa att gå efter. Så vi har kört på Google-omdömen för den här videon, för det är där ni ville att jag skulle välja. Så jag slutar med Sandhäxan. Som ni ser så kommer det redan in väldigt mycket människor. De öppnade för 5 minuter sedan. Jag har kollat på deras bilder på Instagram och deras chicken sandwiches ser brutala ut. Alltså de ser sjukt bra ut. Så jag tänker innan det är fullt och jag inte får någon plats, går vi in och testar. Oj, mysigt. Hej! Jag ska käka någon chicken sandwich. Ja. Vilken är liksom, ni har ju bara 3 stycken ser jag på menyn. Fried chicken, det är vår signaturmacka. Det är signatur? Den, ja, så det är vår bästa macka. Ja. Ja, men då tar jag den. Ja. Det blir jättebra. Så där. Sitter inne på Sandhäxan. Jag har aldrig varit här innan och det är en väldigt mysig restaurang. Och när man kollar på menyn så ser man väldigt mycket grejer som inte är supervanliga här i Stockholm, vad jag vet i alla fall. De har liksom grilled cheese, de har chicken sandwiches, de har tuna melts och det finns lite, men inte någonting man ser väldigt ofta liksom. Ja, hon i kassan sa att jag skulle beställa deras original fried chicken sandwich. Det ska liksom vara deras bästa originalet, så jag tänker det känns givet. Jag har pratat med kocken och jag ska faktiskt följa med in i köket och se hur de gör den, så jag tänker att vi drar in i köket och kollar vad de har att göra där inne. Okej, som ni ser så friteras just nu min kyckling här då. Hur gör ni den? Hur liksom panerar den? Vi har då kyckling som har marinerats ett tag i finmjölk och kryddmix och vår egen hot sauce. Sen har vi vår mjölmix då. Så vi trycker ner kycklingen i mjölmixen och sen doppar vi den helt enkelt. Så den marineras i filmjölk liksom länge och sen ner i mjölet. Ja, och så friterar den. Ja, men precis. Kör ni en dubbelfritering eller? Nej, utan det är egentligen allt som krävs. Ja. Det är ungefär 8 minuter. 8 minuter. Då är den helt perfekt. Ja. Crispy och samtidigt sjukt saftig. Vi kör ju kycklingklubbfilé. Kycklingklubb, ja. Okej. Okay. Så det är en urbenad kycklingklubba alltså? Exakt. Ja, men det låter nice. Ja, men det är sjukt. Och det här då, då har vi ett mjölkbröd. Och då smörar vi ena sidan med vår steksmet då. Okej. Okay. Som är bestående av vispgrädde och smör. För att få extra fettigt, extra gott. Okej, så de steker ett japanskt mjölkbröd i deras, vad heter det, smet? Steksmet. Yeah. Smör och grädde för extra mycket fett. Alltså det är raka motsatsen till hur jag brukar göra mina airfried chicken burgers hemma. Men idag är vi inte på det, utan idag ska jag testa det bästa. Ja, det här ser ju väldigt spännande ut måste jag säga. Alltså... Okej, mina vänner, en liten kort paus här i videon. För sommaren är ju äntligen här, eller... Ja, det märks ju inte riktigt på vädret än, men förhoppningsvis blir det bättre snart. Och någonting som är väldigt vanligt nu under sommaren är ju att man köper mer grejer. Semestern är här, man vill unna sig och saker kostar ju pengar. Och något som är väldigt lätt hänt och känns som att det har blivit
ännu enklare att göra under åren är att ta saker på avbetalning eller kredit. Jag har ju nyligen köpt en lägenhet som ni ser, jag är ju mitt i renovering, det ser ut som kaos här. Men det måste inte vara något så stort som en lägenhet, det kan vara en ny cykel, kläder, en resa, en ny grill. Vad det nu är så är det väldigt enkelt att klicka köp nu, betala sen. Men när man köper saker på avbetalning eller kredit så tillkommer oftast avgifter och höga räntor. Räntorna kan till och med gå upp mot 20%. Och det är oftast inget man tänker på först man behöver betala av räntan efteråt. Och det kan bli väldigt mycket pengar. Jag försöker själv handla så lite som möjligt på delbetalning eller med kreditkort. Men ibland händer det. Ibland känner man bara att man inte har något annat alternativ. Och om du känner dig träffad och eventuellt är någon som har kreditkortsskulder eller delbetalningar med höga räntor, så har jag något som kan hjälpa dig. Och det är Anyfin. För med hjälp av Anyfin kan du ansöka om att sänka räntan på dina räntebärande lån och krediter och få bort eventuella fakturavgifter. Så det finns alltså en möjlighet att sänka dina lånekostnader så att du får mer pengar över till annat kul eller helt enkelt bara kan betala av lånen snabbare. Och har du flera olika betalningar så kommer alla samlas på en och samma betalning, så du slipper tänka på massa olika och olika påminnelser, utan du betalar alltid en och samma till Anyfin. Och hur gör ni då för att ansöka om detta? Du kan börja med att ladda ner Anyfin-appen på din mobiltelefon på exempelvis App Store, eller så kan du bara skanna QR-koden här som tar dig direkt dit. Och innan jag går igenom appen vill jag tipsa om min kod Filip som ger nya kunder hos Anyfin första månaden räntefritt. Okej, då går vi igenom appen lite snabbt här då. Så när du går in på appen så börjar du välja din kreditgivare. Och när du har valt det så kommer du sedan in här. Och då kan du skriva in din mailadress och ditt telefonnummer. Och sen kampanjkoden som då är Filip. Och nu är det bara att vänta på Anyfins besked. Och om de kan hjälpa dig att sänka din ränta så kommer du få ett erbjudande på deras app som du kan läsa igenom i lugn och ro och kolla igenom betalningsplanen och bestämma dig om du vill ta deras hjälp eller inte. Det är bara att signera med BankID och så kommer du få upp allting här, vad det kommer kosta varje månad och hur mycket pengar du kommer spara. Och hur är detta möjligt, undrar kanske vissa. Ja, om Anyfin kan hjälpa dig med din ansökan så kommer de betala av dina gamla kreditgivare och sätter på så sätt en ny ränta till dig. Så om du vill se om du kan sänka dina räntor kan du som sagt ladda ner Anyfin appen eller skanna QR-koden som jag lägger här ännu en gång. Och glöm inte att använda koden Filip för den första månaden räntefritt om du är ny kund. Stort tack till Anyfin för att ni sponsrar den här videon så att vi kan göra ännu bättre videos till er. Tillbaka till kycklingburgaren. På en fried chicken, ja, så har vi vår birds då, som vi kallar, och det är vår tolkning på en coleslaw. Blandar vi det med vår bird mayo. Okej, så ni har liksom ingen bara en sås, utan ni har såsen i coleslawn egentligen, ja, som ni kör på. Och det är väl också det som gör att det blir lite krispigt. Ja, exakt. Ja, ännu mer krispigt. Alltså jag älskar ju coleslaw. Alltså coleslaw på en kycklingburgare och sen lite barbecuesås. Nu kommer ni inte ha barbecue på den här antar jag, men den kombon, alltså den dör jag ju för. Ja. Så hittills ser det ju väldigt lovande ut, det gör det. Vår kända chilisylt som är otroligt. Det är liksom lite sötma, lite syra. Ja. Det är det som gör hela, alltså, mackan till. Ja, så ni ska ha den på mackan? Spännande. Jag står här i hörnet i köket liksom och står i vägen och du kameramannen står också i vägen. Här har vi vårt fantastiska mjölkbröd. Yes. Som idag börjar med vår birds då. Mer kanske. Du tycker om det så. Ja, jag tycker om det så det är bara att köra. Salta lite. Och sen kör vi vårt hot sauce. Sen kör vi vår chili sylt. Game changer liksom. Ja, men lite så. Ja, en chilisylt. Just. Alltså bara grejer jag gillar just nu. Det här kommer bli bra. Han kör rakt över. Vad säger ni om det? Där är mackan. Ja, jag vill hugga in alltså. Jag vill inte vänta mer. Vissa påstår att man ska köra diagonalt och vissa rakt över. Ni kör rakt över. Ja. Jag har ju inte någon preferens liksom. Men jag tror att det var konstigt att börja, men jag känner att det maker sense när man käkar den på något sätt. Ja. Det känns bättre. Okej. Ja, men vi sätter oss då. Yes, jag kommer in. Tack så jättemycket. Där, grabbar. Tack så jättemycket. Tackar. Okej. Här har vi den. Så ännu en gång. Vi har ett japanskt mjölkbröd stekt i deras smet. Fett tror jag det hette, som är blandat med vispgrädde, smör,
salt och peppar. Väldigt flottigt, men jag kan tänka mig att det blir otroligt gott. Deras friterade kyckling som är marinerad, deras filmjölk och massa kryddor och sen ner i mjölet som även har massa kryddor. Och de friterar den ganska länge. Alltså, som ni kan se så är den här väldigt färgad, crunchy. Jag tror att det kommer bli otroligt. Men jag är lite rädd att jag kommer tycka att den är lite för liksom friterad. Men vi får se om den är saftig inuti, så är den saftig. Då klagar jag inte. Sen på den här kycklingen då har de lite kryddor. De har lite sås såg jag. Och sen har de deras chili-sylt, tror jag den hette. Som ska vara liksom det som gör alla deras mackor så goda. Han sa det, att det är den här som gör mackorna. Så chili-sylten. Vi har en coleslaw som är deras bird sauce, tror jag den heter. Som är en mayo med kryddor och någon annan sås. Till en coleslaw helt enkelt. Så såsen är liksom i slan. Och jag älskar ju coleslaw. Så jag har höga förhoppningar på den här mackan. Toppat med picklad gurka, saltgurka och en till skiva bröd. Alltså jag... Oh, vad bra det här kan bli. Alltså allting i den här, det är typ så här jag hade byggt en perfekt kycklingburgare eller chicken sandwich. För er som kommer säga att det här är ingen burgare, det är en sandwich. Jag tänker, de är i samma kategori. Så vi börjar med Sandhäxans chicken sandwich. Ta med en slice här. Ja. Ja, här har vi den. Det här ser ju brutalt ut. Vi hugger in. Hur ska jag attackera den här? Wow. Wow, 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 wow. Alltså... crunchet på den här. Mm. Och chili-sylten. Herregud. Det här är bra. Jag tar en till tugga. Okej, okay. Kycklingen var absolut inte torr. Men den var otroligt crunchy. De körde som sagt en urbenad kycklingklubba. Så den, man ska säga, den röda delen av kycklingen. Vad heter det på svenska? White meat, red meat säger man väl. En urbenad kycklingklubba i alla fall. Så den är väldigt saftig, väldigt crunchy. Och alltså den här chilisylten som han pratade om, jag fattar vad han menar, för den är söt, den är stark med hettan. Men det är en bra hetta. Men ändå starkare än vad jag trodde för att vara deras original. Man tror ändå att deras original ska vara lite mildare, men den hade hetta. Coleslaw som är liksom krämig med majon, men ändå mildare, som liksom bryter den här hettan och sötman. Och sen de salta saltgurkorna på toppen. Alltså den här mackan har allt. Den har crunch, den har saftighet, den har sött, salt, umami, hetta. Alltså jag... Och det här ska vara den tredje bästa enligt om det. Men jag är nyfiken på vad tvåan och ettan har att leverera. För det här är bra. Alltså. Så här. Trots att det är väldigt mycket fett i den här liksom, brödet har massa fett och det är stekt och kycklingen är friterad i olja, så är den inte flottig, för den liksom har så mycket som bryter. Den har liksom den här sötman och sen sältan, syra. Den har allt som den behöver för att liksom vara balanserad. Varenda komponent här dunder. Okej, halva mackan är uppäten, andra halvan ska kameramannen få. Hela mackan kostar 185 kronor. Ganska dyrt, alltså dyrt för en macka, 185 spänn. Det är en stor macka och man får mycket på den. Men jag vet att många av er kommer tycka att 185 kronor är mycket. Jag är redo att hålla med, men man får det man betalar för. Alltså dunder, dunder verkligen. Vi får se vad nästkommande restauranger har att leverera. Bra start kan jag i alla fall säga. Skål på den. Okej, där är vi klara på Sandhäxan. Som sagt, sjukt bra. Om det är någonting jag ska anmärka
om jag verkligen ska vara petig, jag hade velat ha en lite tjockare bit kyckling, kanske. Och den var ganska dyr, som vi snackade om. Men den var värd pengarna, den var värd varenda krona. Och jag vet inte om ni fick se lite mer i köket, de har sjukt mycket grejer. Tuna melt, som hade någon så här pork sandwich som såg helt galen ut. Så jag kommer dra tillbaka och testa mer av deras grejer, för det såg galet ut. Om jag ska ge kyckling sandwichen ett betyg 1-10, alltså det var lätt en av de tre bästa jag någonsin ätit. Det finns lite rum för förbättring, så den får 9,4. 9,3. 9,3 av 10. Nu ska vi vidare till restaurang nummer 2. Så vi ses där. Okej, jag står utanför Monster Chicken här på Östermalm. Och Monster Chicken, som ni hör, är bra på kyckling förhoppningsvis. Och de är kända för sina chicken burgers, eller kycklingburgare. Det är det första man ser när man kommer fram till restaurangen. En stor skylt där det står lunch special och massa brutala kycklingburgare. Så jag tänker, vi går in och testar. 4,2 av 5 i betyg har de på Google Reviews. Så aningen bättre än Sandhäxan. Vi ska gå in och se om det stämmer. Det är frågan vilken de rekommenderar. Hej! Vilken skulle du säga är liksom er bästa kycklingburgare? Alltså, vilken är staple typ? De två första säljer bäst. De säljer bäst? Ja. Jag tycker mer om grisken. Okej, men om jag ska göra en liksom review på den här restaurangen och deras kycklingburgare, vilken ska jag ta? Då skulle jag säga First Crunch. First Crunch? Ja. First Crush? Okej, okay, First Crush. Ja, men det låter lovande. Ja, men vi kör på den då. Tack så jättemycket. Okej, vi gick upp till övervåningen. Jag visste inte ens att det fanns en övervåning. Det här stället är faktiskt väldigt stort och väldigt fräsch inredning. Speciell inredning. Det känns som att det är lite asiatiskt stuk på det här stället. Men jag har beställt, så jag tänker att jag väntar på att den ska serveras. Okej, som ni såg frågade jag tjejen i kassan vad jag borde ta, för de hade några fler alternativ här på deras meny. De hade 5 stycken olika, så jag visste inte riktigt vilka jag skulle ta. Hon rekommenderade First Crush, som det står då Red, Sweet och Spicy. Det är där jag vet om den. Så jag tänker att det blir lite liten överraskning för mig och er vad det är för någonting. Det kommer ju vara lite så i den här videon. Jag kan ju inte ta alla kycklingburgare de har, de olika restaurangerna. Sandhäxan hade 2-3 stycken tror jag, den här har 5. Jag vet inte hur mycket nästa kommer ha. Så jag kommer jämföra dem jag tar med varandra helt enkelt. Men alltså jag såg lite på dem som gick runt där nere med sina burgare. Det ser bra ut alltså. Tack så jättemycket. Tack. Okej, och här har vi deras First Crush Chicken Burger. Den ser brutal ut, alltså verkligen brutal. Då har vi alltså ett rostat briochebröd, sen har vi pickles, rödlök, sen har vi sallad och sen har vi deras friterade kyckling. Och den är marinerad i en dag, sa deras köksmanager. Och sen är den panerad, dubbelfriterad för extra crunch. Och sen så har de den här gochujang-såsen på. Så det här är en koreansk friterad kyckling. Så lite annorlunda från den förra. De hade ju även vanliga friterade utan den här gochujangen på. Men det här var den de rekommenderade. Och det blev lite kul att testa något annorlunda. Ännu en gång har vi en urbenad kycklingklubba. Så det är både låret och själva benet. Jag tycker ändå att den här ser lite fetare ut än förra. Som jag pratade om lite. Om det var någonting jag ville att Sandhäxan skulle göra bättre eller bättre. Men någonting jag önskade var lite tjockare bit. Och den här är fet. Och på toppen har vi då en skiva cheddar. Ännu ett bröd. Så ännu en gång bara saker jag gillar. Och som sagt, väldigt annorlunda från den förra. Så det ska bli intressant att se vilken jag föredrar. Till detta fick jag tater tots. Det här är ju då som små potatisbullar kan man väl säga. Små friterade potatisbullar för er som inte vet vad tater tots är. Och det här var liksom deras lunchspecial. Så allt det här fick man för 139 kronor.
plus drickan blev det 164. Så vi är ändå 20 kronor billigare än Sandhäxan och då fick man även Tater Tots. Så det är någonting av åtanke. Som sagt, den här är fet. Alltså, jag vet inte om ni kan se tydligt på kameran hur massiv den här biten kyckling är. Så det kommer bli en stor tugga. Jag kommer få sås runt hela munnen, men det brukar jag få ändå. De hade väldigt mycket igång i köket. Det kändes mer som att man var på en snabbmatskedja när man stod där i köket. De hade väldigt många kycklingar. De hade liksom den här varma, vad ska man säga, ugnen som de har på Donken, där de liksom hade massa färdig friterade kycklingar. För de har väldigt mycket folk här, märkte man. Alltså det var en riktig lunchrush. De har stängt mellan 2-3 för deras lunchpaus. Så det verkar som att de har mycket igång. Och det kan antingen betyda att det här är väldigt bra för att det är så mycket folk här. Men det kan även betyda att kvaliteten inte är lika hög just för att de liksom gör så mycket på lager och har kycklingen liggandes. Jag vet inte om det kommer påverka själva den friterade kycklingen eller inte. Det återstår att se. Nu ska jag sluta prata. Ta en tugga. Jag kommer se så. Jag kommer sås överallt. Oh my god. Jag fick ingenting förutom kyckling. Men alltså den där kycklingen, den smälte i munnen. Den var så juicy. Wow. Gochujangen är väldigt god. Het, söt. Jag måste ta en till tugga för nu jag fick som sagt bara kyckling. Okej. Okay. Väldigt annorlunda från den förra. Det är en helt annan sorts kycklingburgare, som sagt. Andra smaker, stor skillnad. Alltså det första jag reagerar på är den här kycklingen. Den är väldigt tjock, en tjock nice bit. Den är juicy, den är krispig. Jag vill nästan ge Sandhäxan snäppet på crunchighet. Men den här vill jag göra snäppet på, alltså liksom bara hur tjock och saftig den är. Och samtidigt väldigt crunchy. Jag tror att gochujangen gör att den inte blir lika crunchy, men ni ska få, jag ska bara ta en bit kyckling, ska ni se om ni kan höra crunchet här. Det är en crunchy. Wow. Jag kan redan nu säga att självaste kycklingen får övertaget i den här videon. Wow. Wow. Jag kan fatta att det här stället heter Monster Chicken. För den här kycklingen, det var en monster chicken alltså. Jag är nästan redo att säga att det här är den godaste friterade kycklingen någonsin ätit. Alltså varje tugga är crunchy, trots att den är dränkt i gochujang-sås. Och så saftig, alltså jag kan inte förklara hur saftig den här kycklingen är. Och den är liksom inte ens nyfriterad, den har ju ändå stått några minuter i den där värmaren liksom. Wow! Bladdigt. Som sagt, väldigt annorlunda från den förra vi testade. Helt annorlunda smaker, ett helt annorlunda, vad ska man säga, tema, stuk. Det är svårt att säga vilken som är bättre för de är bra på två olika sätt. Överlag så tror jag nästan att den här får snäppet som kycklingburgare lite billigare. Man fick tillbehör. Jag skulle nog säga att de är likvärdiga i storlek om inte den här är lite större. Själva kycklingen på den här är i alla fall större. Sen fick man lite mer av allt annat i den andra. Också väldigt bra och välbalanserad den här. Den är söt, den är stark. Den har liksom picklesen som är lite salta. Den har osten på toppen som passar jättebra in. Ja. Väldigt bra. Alltså väldigt bra. Jag visste inte att det fanns ett sånt här ställe i Stockholm. Alltså jag som ändå älskar kycklingburgare och jag brukar bara käka liksom Donken, Max, Burger King. Helt andra nivåer. Du får vara redo att bli kladdig om du ska äta här. Men det är värt det. Mm. Du måste testa. Kameramannen måste testa. Okej, där är den uppäten. Både jag och kameramannen har slukat i oss den här. Och som sagt, väldigt bra. Väldigt bra. När det kommer till tillbehören så tycker jag att Sandhäxan och den här är liksom på samma nivå. De är bra på olika sätt. Det beror på lite på vad man gillar. Jag gillar tillbehören som Sandhäxan hade och tillbehören som den här hade. Alltså lika mycket fast på olika sätt helt enkelt. Men kycklingen på Monster Chicken får lite bättre betyg än Sandhäxan. Den är dubbelfriterad som sagt. Och jag tror typ att det gör att den behåller mer saftighet.
För när man inte dubbelfriterar den som du gjorde på Sandhäxan, då måste den friteras längre och då på högre temperaturer tror jag de körde. Eller allmänt bara längre. Och jag tror att den håller sig mer juicy när man dubbelfriterar den. Liksom kör den på lägre temperatur först och sen högre. Eller hur de nu gör här, jag vet inte riktigt. Hur som helst så var kycklingen här lite mer juicy, lite mer saftig. Jag måste sluta säga juicy. Och den var otroligt crunchy. Och den var också tjockare, mer kyckling liksom. Och lite billigare. Så med det sagt, tar Monster Chicken snäppet över. Så Google reviewsen hittills stämmer ju. Jag skulle säga om Sandhäxan får 9,3 av mig, så får Monster Chicken... Det finns inte mycket de hade kunnat göra bättre som kycklingburgare. Så som kycklingburgare får den 9,6. Vi får se om Bird City kan slå 9,6. Vi har bord bokat där klockan 6. Så 4 timmar tills vi ska till Bird City. Vi ses där. Okej, jag står utanför Bird City här på Östermalm och klockan är lite över 6, för de öppnar faktiskt klockan 5. Men det är bra, jag har hunnit bygga upp en aptit efter mina 2 luncher idag med 2 kycklingburgare. Och nu är det dags för den tredje. Bird City här då ska ju vara Stockholms bästa kycklingburgare enligt omdömen. Och nivån har varit väldigt hög idag. Så ja, kommer de kunna slå förra burgaren så då vet jag inte vad jag kommer säga. Vi grynet testar. Okej, då är vi inne i Bird City. Det är inte den största restaurangen jag har varit i, men det är fullt med folk, vilket är ett gott tecken såklart. Vi fick en plats här i fönstret och jag tänker att jag får sitta så här helt enkelt och käka för att visa er. Jag har inte sett menyn än, så jag ska vänta på den, så får vi se vad de erbjuder här. Här hade vi menyn, så den var precis bredvid mig, så vi ska kika vad de har. Jag är ju ute efter deras kycklingburgare, eller chicken sandwich. Alltså, folk ser ju olika överallt. Amerikanerna gillar att säga chicken sandwich. Jag tänker så här, jag har gjort så på alla andra ställen. Jag frågar dem här helt enkelt, vad är det bästa? Vad tycker de att jag ska testa? Så gör vi så. Ja, alltså jag har ju egentligen bara frågat på varje ställe vad jag borde ta. Så jag tänker göra det här också. Jag ska äta en friterad kycklingburgare, sandwich. Exakt. Ni har ju signaturen, men jag vet inte om den är bäst. Vilken rekommenderar du? Jag tycker den koreanska sandwichen är bäst. Den är bäst? Ja, med kimchi. Okej, ja men då tar jag den. Jag tar den koreanska. Tack, tack så mycket. Okej, jag läste inte menyn tillräckligt noga för den här buttermilk fried chicken kommer utan bröd. Och vi ska testa kycklingburgare eller chicken sandwiches. Så de har 2 stycken chicken sandwiches de erbjuder och det är Korean fried chicken och Nashville hot chicken. Hon rekommenderade mig att ta Korean fried chicken, vilket jag tror ändå kan bli bra, för det är liksom samma smaker som den vi käkar på Monster Chicken som jag har rankat högst hittills. Så det blir en bra jämförelse och se om den här kan slå den. Vi går in i köket och kollar hur de gör den. Spännande. Tack så jättemycket. Här har vi den, deras Korean fried chicken sandwich. Den ser jättefin ut. Jag var inne i köket och såg hur de gjorde den. Jag är lite skeptisk för kycklingen är inte marinerad. De andra 2 ställena hade marinerad kyckling som de har marinerat i filmjölk i en dag i kryddor. Här körde de bara kycklinglår direkt rå ner i mjöl, ner i filmjölk, dubbelpanering, vilket är bra. Men jag undrar om kycklingen kan hålla samma nivå som de andra med tanke på att den här inte är marinerad. Vem vet? Som ni såg där inne har vi kimchi i botten med deras gochujang mayo. Vi hade även salladslök, saltgurka. Så smakerna lär var ganska lika dem på Monster Chicken. Men ändå en väldigt annorlunda hamburgare med tanke på att gochujang smakerna kommer i majon. Medan den andra hade ju liksom den här gochujang pasten som de doppar kycklingen i.
Så vi hugger in. Ett väldigt fluffigt briochebröd. Sjukt nice med kimchi i botten. Det gillade jag väldigt mycket. Vi var där på hela sommaren. Crunchy kyckling. Väldigt saftig. Väldigt, väldigt saftig. Mm. Wow. Alltså min första reaktion. En otroligt god kycklingburgare. Såklart. Alltså jag förväntar mig inget annat egentligen. Jag tror chefen här sa att de är äldst med fried chicken sandwiches i Stockholm. Jag ska prata med honom sen och fråga. Men den är otroligt god. Den är ändå ganska annorlunda för att vara en Korean fried chicken från Monster Chicken. Den är mycket fräschare. Den är inte alls så söt. Den enda sötman man får egentligen kommer från gochujang mayon. Jag gillar verkligen de här smakerna. Kimchin liksom bryter väldigt bra med syrligheten mot, liksom, mot den feta friterade burgaren. Och ännu en gång en väldigt balanserad burgare som alla har varit idag. Liksom. Allt från det. Den här var lite mindre söt än de andra, men ändå liksom lite söt, salt, syrlig, crunchy. Och kycklingen var väldigt saftig. Så den behövde inte egentligen den här marinaden som de andra hade för att hålla måttet. Dock, som ni kanske ser och som jag märker nu när jag äter, så är inte den här lika stor. Speciellt inte lika stor som Monster Chicken. För både Sandhäxan och Monster Chicken körde ju på en urbenad kycklingklubba. Medan här på Bird City kör de endast på ett kycklinglår. Så kycklingklubban är ju kycklinglår plus benet. Så man får ju mycket mer med en kycklingklubba liksom. Men den var otroligt god. Som sagt, lite mindre på grund av att de hade endast kycklinglåret. 172 kronor kostar den här. Så den är, vad blir det, 13 kronor billigare än Sandhäxans. Och dyrare än Monster Chicken. Sandhäxans var dock lite större, som vi pratade om innan, på grund av den här hela kycklingbiten. Men annars så tycker jag att den här är otroligt god också. På sitt eget sätt, som sagt, alla har varit ganska annorlunda idag, vilket ändå är kul. Lite svårt att jämföra dem eftersom de är så olika. Men om jag bara tittar på kycklingen så tror jag ändå att jag vill ge de andra två restaurangerna snäppet över. Tillbehållet till den här dock tycker jag att de satte perfekt. Det var väldigt simpelt. Och det känns som att det ofta är så med de här bästa restaurangerna. Det märkte vi både på de bästa pastan och pizzan. Det ser vi här nu med att de bästa restaurangerna håller oftast ganska simpelt. För de är så säkra i sina smaker och det är så bra råvaror. Här har vi liksom bara kimchi sås, gurka, kycklingbröd. Inte mer än så. Men det går ihop väldigt nice. Men ja. Men jag kan tycka att den är lite liten för 172 kronor. Okej, då är vi klara på Bird City. Och regnet faller. Jag vet inte vad vi har fått för sommar i Sverige hittills i alla fall. Inget bra. Men Bird City, som sagt, väldigt gott. Är det Stockholms bästa kycklingburgare? Det skulle inte jag säga. Utifrån det jag har provat idag så kommer jag att ranka Bird City som minst bra. För den var väldigt bra. Där den föll på mest var nog ju storleken. Att det kändes som att käka liksom en Donken Cheese nästan. Den tog slut på få tuggor liksom. Men den var väldigt god. Men jag skulle ändå fortfarande vilja säga att Monster Chicken var bäst. På tvåa kommer Sandhäxan och på trea Bird City. De får rakt av 9 av 10. Alltså otroligt gott. Bor ni i närheten, vill ni sätta er i en trevlig restaurang, dricka något gott, ta en kycklingburgare, kom hit. Men Monster Chicken blir min vinnare. Och där är vi klara med alla våra tre restauranger för den här videon. Tre otroligt goda kycklingburgare. Och man kan tro att jag är trött på kycklingburgare nu. Men jag hade kunnat käka en imorgon igen. För jag tycker verkligen att de är underskattade. Alltså jag kan nog inte välja vilken jag gillar mer mellan hamburgare, smashburgers och kycklingburgare. Jag tycker att det är två helt olika saker. Men jag tycker att kycklingburgare förtjänar mer hype än vad de får. Speciellt här i Sverige. Vi hypar smashburgare så mycket, men kycklingburgare borde bli en grej. Jag älskar mina airfryer kycklingburgare också, det vet ni alla. Nu ska jag inte babbla på. Men det var allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte det var kul att följa med. Och kommentera om ni har testat någon av de här restaurangerna och vad ni tycker om dem.
så ses vi i nästa video. Tack för att ni har kollat. Ni är bäst. Okej, jag står utanför Sandhäxan som ligger här i, jag vet inte vart det ligger. Vart ligger det? Okej.